God torsdag och välkomna till första dagen i påsk, skärtorsdagen, som ni säkert vet för det här laget. Antagligen är det väl inte skärtorsdagen när ni ser det här, men kanske, vem vet, det beror på hur det går idag. För jag ska nämligen jobba, för posten vilar inte även på skärtorsdagen, men imorgon långfredag så får vi postiljoner vila igen, vad härligt. Nu ska ni få höra något riktigt underligt så har råkat ut för idag trots den tidiga morgonen, eller ja. Min son skulle ha med sig fika till skolan idag. Och då har min fru köpt dem här. Jag vet inte om ni ser dem. Så, nu ser ni dem bättre kanske. De här grejerna på ICA, eller på Coop för 3 kronor paketen. Alltså inte 3 kronor för sån här paket, det är en större paket. De smakar saudiarabisk öken. De är så torra så här. Sen så hade lärarna sagt till honom så här. Ni får ha med er. Lyssna här nu. För det här är riktigt galet. Ni får ha med er påskmust på fika. Ja visst. Vi här hemma hade en sån här. Trocadero. Och då säger min son. Nej, den får du inte ha med mig. Varför inte det? Nej, vi får ta med oss läsk. Så ni får bara ha med påskmust. Ja. Men påskmust är ju läsk. Ja, men det är vad lärarna sa. Okej. Okay. Så jag fick ju gå in på Konsum här hemma. Innan jag körde dem skolan och köpa ett 12-pack med icke-läsk påskmust då. Jag kan inte rätta lite konstigt, för jag tycker ju påskmust är ju läsk. Helt sjukt. Men han ville inte ha med sig de här torra kakorna. Alltså jag skulle kunna tänka mig att mala ner en sån här i milkshake så att det blir en cookie dough milkshake eller någonting. Men annars så nej, de gick inte att äta så jag lovar dig. Men de var ju billiga. Och det är ju bra när man bantar för att då äter man inga för att de är alldeles för torra att äta. Sen är det som det är torsdag idag så ska jag ju ta min Ozempic. Men tack vare att det inte finns att få tag på. Och jag har inte fått tag på någon trots att jag beställde. Eller bokade för 3 veckor sedan. Så har jag fortfarande inte fått någon. Så att ja, om det inte kommer ett sms från apoteket idag så får jag väl vara utan min Ozempic hela påsken. Då. Vilket betyder att ja, vi får se. Men jag tycker jag sa det till dem på apoteket att varför gör de inte så att när det är bokat sådana här Ozempic att de prioriterar de som verkligen har diabetes. Jag förstår vitsen är att de som är jätteöverviktiga vill ha den här medicinen för den har varit underbar för min vikt och samtidigt så hjälper den mot mitt långtidssocker eftersom jag har diabetes. Så då ska jag inte äta sådana här saudiarabiska kakor heller så att men nej det visste hon inte heller varför de inte gjorde det så jag som har diabetes borde ju prioriteras när det gäller då när man bokar upp sådana sprutor då så att säga så att jag får det före de som bara ska gå ner i vikt om man säger så för det finns det säkert och som sagt var jag förstår de som är överviktiga för jag har ju själv varit mega överviktig, alltså superfet. Jag är fortfarande fet, men inte lika mycket. Att jag förstår att de vill ha det om det funkar för dem då. Så att jag förstår det, men diabetesen är väl jag kan inte säga viktigare, men eftersom den är gjord som diabetesmedicin från början så tycker man att jag ska prioriteras. Eller är jag egoistisk kanske? Nej. Men jag sitter här och ser på tv och funderar på vad jag ska äta till lunch. Innan jag ska åka till jobbet. Jag vet inte riktigt faktiskt. Jo! Julmat! Men vad ska man ha till? Och det är inte mamma Skans. Mm. Jag funderar faktiskt på, eftersom det har varit löning nu så funderar jag på en pizza. Men faktum är att jag inte har råd med pizza. Jag har inte råd med det. Men vi kan ju panta. Nej. Nej, jag orkar inte det. Ja, vi får se vad det blir. Häng med! Och en skärtorsdag.
Ja, lunchtid. Lidls köttbullar. Pepparsås med lite grädde. Och snabba makaroner. Det är alltid lyxmat här i det verkliga livet. Faktum är att man kan göra mycket gott med enkla medel faktiskt. Men någonting som mina arbetskamrater inte förstår mig på. Jag äter kokt korv med pulvermos. Jag vet, pulvermos. Ja. Men det går snabbt ibland när man är hungrig. Och så gör jag en grop i pulvermoset. Och så häller jag sirap där och doppar korven i och lite mos och grejer. Gott, men inte nyttigt. Det är den högsta nivån av snabbmat tror jag här hemma. Men det här brukar bli gott faktiskt. Så vi ska ta lite smakbit här faktiskt. Vi ser. Ja, det är pepparsåsen som gör det. Utan pepparsåsen så hade det varit... Ja. Men jag får äta lite för jag ska snart till jobbet. Så. Ah, och ni kan hänga med om ni vill. Inte att äta men till jobbet. Jag ska bara veta vad gott det är till sista dagen. Jag är ledig 4 dagar. Vad gött. Eller ja, ledig och ledig. Jag är ledig från mitt ordinarie jobb. Och nu kan jag tillbringa mina 4 dagar med att YouTubea. Mitt favoritgrej, min favoritgrej. Som ni har märkt nu så kommer det en short varje dag i alla fall. Så ni har lite underhållning en minut emellan videosen här. Så att det inte ska bli helt tomt. Dessutom är de där shortsen de är ganska oftast lätta att göra. Så. Och det blir lite spontanitet i det hela också så att säga. Så att, jag gjorde ju TikTok istället. Jag tyckte TikTok kan man göra ibland ändå. Men det är faktiskt inte lika. Jag tycker inte jag att göra lika roligt som shorts. Men min dotter sa det att shorts är inget roligt att titta på. Det är ju samma som TikTok. Snarlikt i alla fall. Ja, till jobbet! Häng med! Jaha, du är här igen. Nu har vi haft permission i några timmar så nu är det dags att jobba igen. Sen var bilen blir skitig fort då. Jag har redan tvättat den en gång men det räckte tydligen inte. Nu behöver tydligen sätta den mer gånger. Jag köpte såna här till Marcus Kåne för att vi brukar äta såna ibland. Men han vill inte ha dem med banan och choklad så vilken otur får jag ta dem. Men jag går in på jobbet, vi syns om en stund. Pepsi Max, nu ska jag välta ut dem.
första stoppet, leverera blyet till ett ålderdomshem. Ganska simpelt jobb, men ändå det ska göras. Så är jag. Typ 40 paket bly levererade. Nu ska vi till Sandgatan tror jag. Och sen så börjar min tur med övriga grejer. Det är snabba vändningar här nu för att jag blev lite senare än jag tänkt mig, så att hinner inte filma hela tiden så. Jag har lastat upp sista stället här nere i Träslövs läge, så nu ska vi in till hemmahamnen och lasta av där. Sen ska vi vidare till tre stopp till, sen så är det färdigt det här och sen är det bara kvällen kvar. Ja, så här är det. Alla ska åka och handla. Alla måste åka och handla på samma dag, så att det liksom finns inget utrymme för något annat. Jag försökte ta en genväg här, men det blev tydligen det blev värre istället. Så det var ingen bra idé. Det här är hopplöst den här dagen alltså. Tur man ska ända ner i Varberg City. Det här är ju liksom bara vid hajen med de vassa priserna. Enligt PROs undersökning billigast i Varberg, och det tror jag att ett ögonblick på. Faktiskt. Hon visste inte att hon hade en egen bil att köra när hon skulle till hajen med de vassa priserna. En och en halv timme senare så åker vi med sista lasset in till storstan. Det är det sista jag gör idag, sen är det helg äntligen. Det regnar nu också, vet du. Det är typiskt. Det skulle varit solsken istället. Det var bättre. Ja, vi kör!
vanlig såg så är jag framme vid vad vi kallar GPT. Jag förstår inte, för det är ju GBT borde heta, Göteborgs brevterminal. Men vi kallar det för GPT, så jag vet inte, men det ska vara GBT tycker jag. Men, ja. Och trots att det var ganska tidigt så hamnar jag inte för, jag är först i kön, men det är bara två lossplatser där, men det går ganska fort att lossa, så det är bara att slänga av skiten och så åker. Så kör vi hem sen igen. Men, det tar lite tid. Ja, nu blev det ju ett väldans hopp i videon här eftersom jag pratade i telefon större delen av vägen hem. Så att det blir inte så mycket filmande där, men som ni ser så är jag, eller ni ser väl inte det för det är mörkt, att jag är hemma. Och det är mörkt. Ja, då var den här skärtorstan över. Och nu ser ni knappt mig, men jag är ute med Nima lite så. Jag hoppas ni har haft en bra dag. Och haft en trevlig vecka. Så jag vill bara säga tack för ni är här. Tack för ni som prenumererar och följer och hängt med i så många år. Vissa av er. Att ni står ut med mig och våra konstiga, knäppa, trevliga, roliga familj ibland. Så vi ses i nästa vlogg. Ha det så bra så länge. Varje sekund är chansen med allt. Och kingling, badring. Hej då!